Hej, välkomna tillbaka. Jag har bjudit in två väninnor. Det är Klara Blockhane och Martina Haag. Som har, sedan ni var 5 och 7 år gamla, lagat mat ihop. Mm. Det är ganska häftigt, måste jag säga. Mm. Och då förstår man att mat har varit tröst, det har varit glädje, det har varit allting. Ja, era liv. Fest. Och... ja, men vi har liksom alltid umgåtts genom matlagning. Ända sedan vi var små och gick hem efter plugget och gjorde mellanmål ihop och sådär. Och fortsätter nu, så att det har varit liksom som en röd tråd hela tiden. För både jag och Klara är enormt matintresserade. Mm. Det är en rolig bok. Men innan vi ska gå in och titta på den här boken så måste jag få gratulera dig, Martina. Jag blev så glad. Jag med. Ja, det förstår jag. Det är något som inte stämmer. Det här blev årets bok. Det är en bok som är skriven, om jag får säga det, som man anar med mycket smärta. Och den har berört så många människor. Det handlar om att en mardröm helt enkelt att bli sviken där man upptäcker att ens partner är otrogen. Och du har fått sånt gensvar från människor. Jag hade ingen aning om att det var så många som hade varit med om liknande saker. Man fattar ju det, men det här att folk skriver brev till mig. Alltså jag får dagligen brev och blir stoppad på gatan jätteofta. Mm. Vad säger de? De säger så här, jag har läst din bok. Alltså det är som att du har skrivit om mig. Mm. Jag har varit exakt i den här situationen. Eller också att de har varit i Anders då. Eller det är kanske några som inte har läst den här boken. Men det handlar om ett par där kvinnan blir bedragen av sin man utan att ha en susning om det. Och sen uppbrottet och mycket om överlevnad. Mm. Hur man hämtar hem sig själv efter en sån supersmäll. Och jag har fått då massor med brev och så från kvinnor som har varit i, eller män i den här situationen. Men också de som kommer från andra sidan, alltså de som är svikarens. Mm. Som nu plötsligt har förstått hur den andra sidan upplever det. Mm. Och det är så spännande att se att det liksom är inte bara är den ena sidan som... Det är som att dö en lite varje dag, känner man när man läser den här. Och nu vet jag att du har som princip, och jag tycker det är en bra princip, sagt att du ska inte prata om ditt eget liv. Det finns ju naturligtvis upplevelser här som stämmer med ditt liv. Men det man känner i den här är att det som fastnar, som många har pratat om, är att man måste ta en kvart i taget för att överleva en sån här smärta. Mm. Och det gör du verkligen. Ja, men det är det där att det är så svårt att förstå. För att i vanliga fall så kan man ju ha att man mår lite dåligt eller att man mår lite bra. Men det där när det är att jag måste bara överleva en kvart i taget. Så hjältinnan i boken, hon sitter ju från det att hon vaknar vid 4-tiden på morgonen. Så skriver hon upp varje kvart som hon ska genomlida under hela dagen. Mm. För att sen få ta sömntabletter och sova förhoppningsvis. Så att hon skriver liksom, det är så här, 6:15. Okej, nu kan jag stryka det. Så väntar man på 6:30. Mm. För det är enda sättet att ta sig igenom dagen. Mm. För det är ingenting annat funkar liksom. Hur var det att skriva den då? Det var väldigt svårt. Det är som att varje ord har fått skrivas om och skrivas om och skrivas om. Jag tror att jag har skrivit kanske 10 böcker innan det där blev kvar. Förstår du? Så att ibland har jag varit på sidan 475 och så plötsligt är jag på sidan 25. Och så skriver jag. Så det är, liksom, det är en slags dragspelsmetod. Sagt att det är ingen hämndbok utan det är en berättelse utifrån det här, den sviknas perspektiv. Ja, absolut. Det är ingen hämndbok överhuvudtaget. Utan det är en överlevnadsbok. Mm. Mera en sån bok som jag skulle vilja ha haft och läst under min stryka kvartar period. Mm. Ja, jättekul. Jag har faktiskt också en blombukett här. Har du? Ja, som jag gärna vill överräcka. Oj, vad fint. Ja, det var väldigt roligt. Och man får väl skryta då och säga att du gick in i finrummet direkt, i det kulturella finrummet. Ja, det kunde man inte ana att man skulle hamna där. Och slog en fantastisk bok, en utländsk bok som har legat högt upp. Ja. Min fantastiska väninna till exempel. Ja, Ferrante. För att det var ju inte bara att man skulle vinna över alla braiga svenska romaner, utan man skulle dessutom då bli framröstad förbi alla utländska digniteter. Ja, så det är fantastiskt. Jag är väldigt tacksam för att ni röstade. Det är det värd. Det måste tycka du har tyckt var kul också. Ja, som har det är följt klart. Det här. Har det varit så under den här svåra perioden att mat och laga mat, det blir så handfast. Det är också bra när man har såna här tuffa perioder i livet. Alltid bra att laga mat. Alltid bra att laga mat. Vare sig man är glad eller, eller mera. När livet går upp och ner så behöver man alltid äta. Mm. Mm. Ja. Vad är det vi har framför oss här nu då? Ja, det är, alltså det är en liten berättelse kring den här maten. Mm. Som var så här att vi
tänkte på det här med... Jag började medan du pratade. Men vår bok är ju lite... Det är ett helt år och det är lite olika situationer. Och det var en sak som vi hade pratat om, att det är så lätt hänt att ens mamma blir lite som en barnflicka de här mest intensiva åren, när man, alltså man ber om hjälp med en massa saker. Och att det var liksom, nu är det dags att tacka mammorna. Så vi bjöd våra mammor på lunch och lät dem prata oavbrutet om när de var unga. Vi har ett kapitel då i den här kokboken som heter Du är min bästa vän och jag tycker så mycket om att komma på middag hos dig. Och då har vi ett kapitel som heter Vi bjuder våra mammor på lunch och låter dem prata hur länge som helst om hur det var när de var unga utan att avbryta dem. För det är typ det roligaste mammor vet. Och ni lyssnade. Ja, vi satt så jättesnällt och lyssnade. Då gjorde vi den här, så bjöd vi våra mammor. Ja. Och de finns på bild i kokboken. Ja, och det här är då... Det är en medelhavspanerad torsk. Vad jättegott. Och är det en mammarätt liksom? Eller var det tänkt så att det skulle passa dem? Ja, precis. Vad gör man dem glad med? Och det är fisk. Ja, på något sätt så kände vi så. Ja, men sån här lite vårig lunch liksom med goda sallad. Och sen har vi en efterrätt också som mammorna ska bli riktigt glada. Och den finns, men till det, till fisken så är det ju en ganska, vi kallar den för småperuansk. Det är nämligen så att vi tycker att det är roligt med mat från hela världen. Men vi kan liksom inte säga exakt så här lagar om den i Lima. Nej. Utan, och likaså när vi lagar asiatiskt, att det är ju mer att vi går till livsmedelsaffärens asiatiska hylla och använder de där såserna. Och det är lite helt fel om man bränner lite. Ja, den är lite, och det är den är lite stark. Eller, vad är det? Och chili och, och mango. Jättegott med mango. Men, så tanken är att det liksom är fräscht. Och det gjorde inte era mamma när ni var små. Det är det moderna inslaget. Nej, men det är liksom, hela kokboken är tänkt att allt som finns där ska kunna gå och köpa sin närmsta matvarubutik. Ja. Inte så att du måste bo i närheten av någon saluhall eller en storstad, utan att det ska vara en kokbok för alla. Inte speciellt svåra recept, men otroligt goda rätter. Vi har ju tänkt ut vad vi tycker är det godaste som finns. Och så har vi... Men det är roligt, för vad jag läste var att det är lättare i början och svårare på slutet, så man kan utveckla sig lite här. Ja, så är det, ja. Och dessutom är det väldigt roliga husmorstips, som det låter så oerhört gammaldags, men tips. Tips, ja. Lägg aldrig tomaterna i kylen. Nej, det är en gammal käpphäst för mig. Ja. För att man, grönsaksodlaren kämpar så med att inte få dem frostskadade. Mm. Och så köper man dem i affären och går och frostskadar dem i flit. Alltså lägger i kylskåpet. Mm. Och då blir de ju liksom mosiga inuti och tappar smak. Och sen var det någonting man skulle göra med citronen. Vad var det då? Det var lättare att skala om man... Alltså om man, ofta är det ju att man, om man har citronskal så tvättar man ju dem innan för att få bort bekämpningsmedel och så. Och då är de lite svårare att riva när de är nytvättade. Så det är lika bra att tvätta dem direkt på en gång. Liksom. Så har de torkat till lite, då går det ju lättare, det här rivandet. Mm. Ja. Men det är också en historia som man får följa, framförallt i början, som är er historia. Mm. Hur ni håller på där från det ni var små, som ni berättar, så skiljs era vägar åt, för ni pluggar er på olika ställen. Mm. Nej, det var nästan så. Det var efter skolan, alltså vi kände ju varandra i alla år, men det var ju framför allt efter att vi hade lämnat skolan och jag läste på universitetet och Martina försökte bli skådespelare som vi umgick som allra mest och lagade som mest mat ihop. Mm. Innan vi fick barn, kan man säga. Mm. De åren emellan har man ju mer tid, både för att prata om livet och allt som händer och fester och också liksom dagen därpå. Prata om vad vi ville och för det, kärleken och allt liksom. För du är ju ensam ett år. Ja, jag flyttar upp till Skellefteå när jag är 25 och jobbar på Västerbottens teatern. Mm. Och jag kände ingen där och hade inte så mycket att göra på dagarna. När det var föreställningar på kvällarna, då gick det ju bra. Då kunde man liksom hänga med skådisen och så. Men sen all annan vaken tid, vad skulle jag göra? Jag bara, jag kan ju börja gå promenader, men så finns det liksom en gräns för mycket man kan promenera. Mm. Och då har jag fått av Klara i present, så här, trevlig resa, vi ses om ett år, jag kommer läsa på, en kokbok. Det gjorde jag också. Ja, det gjorde du. Och då började jag titta i den där kokboken och tänkte, jag kanske ska hålla på med och prova det här och laga mat. Så då gjorde jag varje dag. Det är en klassisk kokbok, får vi säga. Ja, Anna Bergeströms mat som finns i varje hem. Mm. Liksom. Så varje dag så lagade jag en rätt i kokboken. Men sen efter ett tag så började jag tänka så här, jag kanske tycker att det är godare om man gör på det här sättet, vet. Så då började jag skriva om och ändra sig efter min egen smak. Och till slut så såg jag inte vad som stod, för jag skulle förbättra och förbättra och förbättra.
Och då så köpte jag en egen tom receptbok. Är den här? Den är den. Den där är 27 ja, år gammal. 27 år gammal. Jag måste berätta lite om bakgrunden. Det var nämligen så att när vi lagade så himla mycket mat ihop så sa Martina att hon kunde bara 3 rätter och 2 av dem tyckte hon inte var goda. Nej. Och jag jobbade på Svenska Dagbladet, alltså jag var journalist och jobbade först på Svenska Dagbladet och sen på Dagens Nyheter. Och jag fick i uppgift att recensera restauranger. Och då tog jag med Martina som var väldigt liksom pigg på att komma med och alltid hade liksom en analys av hur det borde vara lite mer så eller lite mer så. Och då tänkte jag, det är konstigt att man kan vara så matintresserad och ha så bra gehör för mat och ändå inte kunna laga något. Det var därför jag gav den här boken. Och den personen har vi lite med i tankarna här när vi har gjort vår bok. Att man ska bli om man är lite rädd för att laga mat så vill vi... Vi är inte bara, det är inte bara du min bästa vän utan det är också att vi, boken ska försöka vara en bästa vän, den där som ger en råd om saker som man inte hade tänkt på. Mm. Men det är också så att den här boken är tänkt till ett liv. Då tänker jag, nu känner jag ju till dig bättre hur du lever, men när man varit ute och sprungit så finns det mat för när man är vrålhungrig och kommer hem. En grej som jag brukar göra, omelett med chèvre och tomat. Ja, och det finns andra rätter som liksom passar in i situationen som ni båda lever i antagligen. Mm. Ja, vi tänker att det ska vara en bok för hela året så vi är också med de här klassiska som kräftskiva och julmat och sådär. Fast vi har liksom gjort en vridning så att den känns som det passar mera oss och våra smaker. Det är inte så mycket skinka till exempel runt jul. För vi fast det första receptet i din gamla här var någonting med skinka. Ja, men det var ju så här på 80-talet. Ananas och nej, men sen är det ju också till exempel att min dotter kommer hem med hela sitt fotbollslag och vad lagar man då? Mm. Vad gör du då? Nej, men då, alltså tanken är ju egentligen att vi löser ett problem, nämligen ja, vad lagar man när man får ganska många gäster och inser att man hinner inte handla? Mm. Så då är det fotbollslagets bästa tomatsoppa och ett plötsligt bröd och en vinbärskaka som går ut på att man häller frysta vinbär som då tinas precis i ugnen men inte hinner bli liksom mosiga. Mm. Och nu hinner inte jag riktigt äta upp, jag är så nyfiken på efterrätten här. Så man vill åtminstone bara titta på den, för det här var vad era mammor fick till dessert. Det här blir mammor alltid glada av. Och det ser chokladigt ut. Ja, nu har grädden hunnit smälta lite för mycket, men det är alltså då att vi pratar om det här med att chokladsmet är så himla gott. Mm. Så varför gräddar man egentligen chokladkakor? Mm. Och då är svaret på den frågan, det problemet är ju chokladfondant som är då bara lite gräddat. Mm. Mm. Jag ska ge er ett recept då. Ja. Ja, som ni kan få mig. Det och det var en barndomsefterrätt som jag nu har precis så där skruvat och skruvat. Men jag är ju som en slags alkemist. Då tar man, blir väl reklam om man säger oboj. Men man tar vispgrädde och häller massa oboj i. Och sen häller man i daimkulor och så kan man spetsa eventuellt med lite likör eller något. Då skivar man bananer. Och sen så tror folk att det här är... Alltså det tror de är det godaste som... Är det klart där? Ja, och sen så spritsar man det lite snyggt med någon liten grunka på. Okay. Och så ser det ut som lyx efter det. Och så ger man sen en sån här snygg kort. Och då blir det lite samma sak att det är själva smet, den här geggan. Ja, det är det man vill åt. Ja, så har jag gjort när jag bland annat att man ska ta med sig knyt med efterrätter och alla undrar, vad är det? Mm, okay. Jag brukar inte berätta det, men nu har jag gjort det. Vad heter den? Malosmoset. Ja, nu måste jag prova på absolut, er. Absolut, jag skickar det. Ja, här är min sked. Det ser helt underbart. Som tankat ofta efter fisk så passar det bra med choklad. Mm-hmm. Och efter en stabbig kötträtt så passar det bättre med lite bär. Okay, sådana tips får man också. Men jättegod. För fondant är ju inte så lätt. Det måste vara så här rinnigt i mitten. Ja, det ska vara en lite hårdare skorpa. Och sen så hur länge är den inne då? Alltså det kan man ju inte säga, för ugnar är så himla olika. Men ytan ska ha stannat och sen så ska man ta ut den. Och sen är det ju så att medan det svalnar så blir den ju mer och mer bakad. Det. För det fortsätter ju. Så det är lite beroende på hur snabbt man ska servera den också. Mm. Jättegod. Tack så bra. Mycket. Mm. Då får man gå tillbaka till torsken efter det då. Ja, baklänges. Det är det som är så bra med att vara vuxen. Man får göra det man vill. Mm. Därför det här är också en variant som jag har provat med kladdkaka. Att man har den inne hälften så lång tid som det står i alla recept. Mm. Och det där liksom tar oss nästan tillbaka till när vi var små. Och man gick hem efter plugget och gjorde så rolig smet. Ja, och åt upp den. Vi har inte lärt oss någonting. Vi är fortfarande på med rolig smet. Men hur får ni era barn att äta? Äter de sådana här mat? Ja, det är lite olika. Jag har 4 barn. Mm. Det är samma mamma, samma pappa, samma uppfostran. Och de är så här, en är så här,
Om inte jag får sushi blir jag tokig. En skriker, jag kan inte äta fisk. En är jättevegan och en blir inte mätt om den inte får kött. Så jag, vad gör du? Ja, det, jag tar, gör halva kokboken. Du, alla får varsin rätt. Mm. Ja, det, ofta så får man göra liksom så här, om vi har en stek, då gör man liksom en vegogrej med kanske liknande ingredienser så att den inte känner att den får vara med. Men det där med att göra en rätt som passar för alla. Fast du har så himla välfostrade barn så dina kanske äter vad som helst. Jag har tre barn och de började nog lite som dina att en mest ville ha kött och en var väldigt fisk och grönsaker från början. Men de har jämnat sig. Hur gamla är dina barn? 9, 11 och 13. Och dina är lite i samma ungefär? Jag är lite blandad. 8, 13, 17 och snart 20. Mm. Så dina små är ju gamla med mina. Ja, det är väl där det är lite knepigt. Sen när man är 20 börjar man ändå rätta till sin smak lite grann. Ja, eller att man blir ännu säkrare på om man verkligen vill och inte lyder sina föräldrar. Bara för att mamma tycker att nu ska du äta kött och så är du tokig i huvudet. Liksom. Mm. Men jag tycker också att det finns något fint i det där. Att man är så här, men jag vill inte äta det. Jag tycker liksom inte om kött. Jag tycker inte om köttindustrin. Nej. Vad man har så här. Och att man då får faktiskt chans att slippa det. För det är att det, ett av dina barn är vegan, det har man ju nu talat om att det är fler och fler som blir. Och det är ju att lära sig någonting helt från början. Mm. Hur får man i sig alla näringsämnen? Ja, och sen barn? Dessutom att göra vegetariskt, det har vi ganska mycket vegetarisk mat som är minst lika god som kött- och fiskmat. Mm. Sådär, för att många, lite äldre tror jag att ja, då en kanin ska äta sallad bara. Men det finns ju enormt mycket god vegetarisk mat som inte alls är svår att göra. Liksom. Plus att det är skönt för alla, även om man äter kött och fisk så längtar man ju ofta efter att äta lite mindre. Man tänker att det är bättre att äta lite mer sällan och lite djur som har haft det någorlunda. Men det här vegan, det som sprider sig nu, det är mycket knepigare än att vara vegetarian tycker jag. Gud, ja. Nej men alltså, mina barn är inte veganer, det är de inte. Nej okej, jag tror det. Men liksom, det är en vecka. Äter inte kött, Nej men så att det som jag tänker är bara att man får se till att de får i sig. Det finns exempel edamamebönor är ju jättebra. Liksom, sådär. Så att, men det, är ju det som är bra, oavsett vad man har för slags barn, så finns det ju faktiskt en rätt för varje barn. Nej, men den är väldigt rolig för det är lättlagat om man blir sugen på... För alltså det är det som är tanken, att vi lagar ju inte mat för kockar. Vi är inte kockar. Nej. Och det vi påstår inte det. Det får bli sista ordet så är det med direktsändning. Jag är tillbaka imorgon. Tack för att ni kom. Grattis än en gång.